Okej. Okay. Jag köpte med sån här liten gnagarskrämma som vi kallar det. Två pack för 99 kronor. Det var hemskt. Grejerna ligger löst inuti. Och elsäkerhetsmässigt va? 220 volt går in i den här. Ja, 240 är det. Och vilket jävla oväsen den förde. Så det här är ingenting som jag kommer kunna låta sitta ipluggat om natten. För då kommer jag inte kunna sova.